Yes. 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 Sorry. Jag bryr mig inte. Kolla. Va? Upp och ner. Ja, vänta, jag ska bara filma. ¡Tendremos todos! ¿Cuál es el soplante? Det var ändå feta stället. Ja. Hans var ändå feta. I love New Year! Hallå, spräng den någonting nu. Han är sjuk i huvudet. Ja. Bomber har sett. Det är det viktigt. Shit, vad härlig det var. Det var härlig. Men då härlig. Zooma in, man ser bättre. Fan, jag har fokus. Oh shit, akta! Jag klockan, klockan, 12 vän. Den är upp och ner! Ja. Yeah! Dörr! Ska vi? Ja.
Tänd den du. Ja, kolla han! Kolla han! Ja. Ta den nu! Hallå, det största! Alltså den lär. Va? Har vi fler stora? Vi tänkte alla stora. Det är alla stora. Den är helt. Kolla. Vad är det? Kolla den. Vad är det? Den är inte frist. Den är inte frist. Så går det en fart. Det är så. Det är mycket bra idé.